Hej, hej! Hej, hej! 28 november har vi premiär i Helsingborg, Malena och jag på en julkonsertturné. Lasse, och det här är alltså Lasse Berghagen. The one and only. Och jag och Lasse, vi ska också till de här städerna. Vi ska bli jättestor. Ja, det var många. Det var många. Och det kommer bli... Eller? Ja. Det kommer bli jättekul. Vi ses då.